Välkomna till sista från 4000 Islands. Nu lämnar vi och drar till Thailand. Thailand. Så häng med på en resa genom Laos och Thailand. Mot Thailand. Yes, då ska jag snart hoppa in i minibussen och åka mot Paxi. Om ni har sett mina tidigare videos här så vet ni att jag redan har varit i Paxi. Men jag måste åka dit, eller måste, men jag ska dit för att byta en buss till den thailändska gränsen. Så, häng med in i bussen till Paxi. Så hamnar vi snart på gränsen till Thailand. Närmare och närmare, det kommer lite steg närmare Thailand. Vi får se vart jag sitter. Ja, nu är jag tillbaka i Paxi och jag har köpt lite färdkost, lunch också. Som vanligt på resedagar finns det inte jättemycket att äta. Här har vi i alla fall busstationen. Som jag ska visa er alldeles strax. Ja, men nu kör vi Thailand. Sista destinationen i Laos blev Paxi, förutom gränsen då. Men nu ska vi ta någon här buss. Det kan nog bli. Ska nog få Bangkok-bussen här så. Men jag vill ju åka tåg till Bangkok så jag kör tåg istället. Om det är bra eller dåligt vet jag inte. Men, skönt med lite variation. Här har vi busstationen. Två bussar. Ja. Ja, kom på bussen. Så sista bussen i Laos. Häng med till gränsen nu. Nu kör vi gränsen Laos-Thailand. Så sista bussen i Laos. Jag tror att frågan om den är Laos-skriven eller Thai-skriven. Det märker vi om den fortsätter in i Thailand eller om man får byta buss igen. Men nu kör vi mot gränsen.
gränsen. Ja, då har vi officiellt lämnat Laos. Men vi har inte kommit in i Thailand än. Så nu är man i det här ingenmanslandet igen. Men så här ser det ut på gränsen mellan Laos och Thailand. Händer inte mycket här. Ska vi försöka hitta så man kan checka in sig i Thailand, tänker jag. Ja, jag följer strömmen bara. Det brukar vara bäst så. Du ser, jag tror att jag går till Thailand. Välkommen till Thailand. Då har vi kommit till Thailand. Det var väldigt smidig process. Sämpla. Gå igenom en tunnel, sämpla. Ja, så välkommen till Thailand, gott folk. Sista sensationen tror jag på min Sydostasienresa. Ser ni skillnaden på Laos och på Thailand? Nej, inte jag eller. Inte jag eller. Thank you.